Let it snow med Frank Sinatra här på Julradio 2010 med Ola och Johan och vår eminenta gäst Stina. Hej! Hej, hej, hej! Hallå! Vet du, Johan, vad det har blivit dags för? Jag har till och med ställt mig upp. Du förvarnar mig om att det var dags för det. Jag har förvarnat dig att det är dags för det. Och ni lyssnare vet mycket väl vad jag pratar om. Det är dags för Olas programpunkt, Hissa eller dissa Johan. Och de som hissar eller dissar, det är ni lyssnare. Den 1 december på premiärsändningen, då så spelade vi Brandsta City Släckers med Jag vill bara ha dig av tomten, som Johan fick sjunga. Och i gårdagens sändning så sjöng han Smutsiga hundar med Smutsig jul. Du får förklara också varför jag sjunger det. Så här är det, Johan är otroligt duktig på låttexter, så då funderar jag, kan han också då jultexter? Hittills så är det så här att, eller ja, det som tävlingen, eller snarare tävlingen, uppgiften går ut på, det är att lyssnarna ska bedöma ifall du faktiskt kan texten och sen din sångförmåga. Jo, hur skriver man in det här då till oss i studion? Det gör du via hemsidan, via skickat mejl till studion eller i våran chattkanal som du hittar på julradio.se, klickar på julchatt. Det är våran IRC-kanal, där hissar du eller dissar du Johans text och sång. Men sången är ju förklarligt dålig. Ja, du har lite där, nej, skojar. Jag tycker du är grym. Hittills, de två låtar du har fått har varit på svenska. Det har varit övervägande hiss också väl, egentligen. Ja, ja. Du har varit duktig, det måste jag medge. Jag ville bara säga det. Nu däremot så ska du få på engelska. Och du får enbart introt, sen stänger jag av låten. Ja, vi får se hur det här går då. Är du med? Nej, inte egentligen. Men vi får väl se hur det går. Du har precis ätit, har du svalt ner med lite julmust? Sätt igång magen här. En, två, tre, kör! On the first day of Christmas, my true love gave to me a partridge in a pear tree. On the second day of Christmas, my true love gave to me two turtle doves and a partridge in a pear tree. On the third day of Christmas, my true love gave to me three French hens, two turtle doves and a partridge in a pear tree. On the fourth day of Christmas, my true love gave to me four calling birds, three French hens, two turtle doves and a partridge in a pear tree. On the fifth day of Christmas, my true love gave to me five golden rings, four calling birds, three French hens, two turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the sixth day of Christmas, my true love gave to me six geese a-laying, five golden rings, four calling birds, three French hens, two turtle doves, and a partridge in a pear tree. Well, so I have a Ryland case, but what's a partridge and what's a pear tree? Well, I don't know, so please don't ask me, but I can bet those are terrible gifts to get. Dun, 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 dun. On the seventh day of Christmas, my true love gave to me seven swans a-swimming, six geese a-laying, five golden rings, four calling birds, three French hens, two turtle doves, and a partridge and a pear tree. On the eighth day of Christmas, my true love gave to me eight maids a-milking, seven swans a-swimming, six geese a-laying, five golden rings, four calling birds, three French hens, two turtle doves, and a partridge in a pear tree. Och så blir det nine, jag måste vara på nio. On the ninth day of Christmas, my true love gave to me nine ladies dancing, eight maids a-milking, seven swans a-swimming, six geese a-laying, five golden rings, four calling birds, three French hens, two turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the tenth day of Christmas, my true love gave to me ten loads a-leaping, nine ladies dancing, eight maids a-milking, seven swans a-swimming, six geese a-laying, five golden rings, four calling birds, three French hens, two turtle doves, and a partridge in a pear tree. Sen kommer refrängen här någonstans emellan egentligen, men jag vet inte var den är, så jag fortsätter. On the 11th day of Christmas, my true love gave to me 11 pipers piping, 10 loads of leaping, 9 ladies dancing, 8 maids of milking, 7 swans of swimming, 6 geese are laying, 5 golden rings, 4 calling birds, 3 French hens, 2 turtle doves, and a partridge in a pear tree. Och nu, on the 12th day of Christmas, my true love gave to me 12 loads of leaping, 11 pipers piping, 10 loads of leaping, vad är 12? 12 drummers drumming, 11 pipers piping, 10 loads of leaping, 9 ladies dancing, 8 maids a-milking, 7 swans a-swimming, 6 geese a-laying, 5 golden rings,
4 calling birds, 3 French hens, 2 turtle doves and a partridge in a pear tree. Vilket jobb, Johan. Herre min ge. Ja, och så för att understryka det här nu. Stina, hade jag text? Ja. Men hade jag text? Hade jag nej, text? Nej, det hade du inte. Jag trodde du menade att du kunde texten. Jag kan vara vittne och intyga att Johan hade ingen text. Nej, just det. Men hade en väldigt fin flaxande arm. Ja, och här kommer Ryan K. 12 Days of Christmas. Aningens bättre version än min.